man känner sig aldrig så dum och korkad som en skådis i mitten av en repperiod. Jag känner mig lite som en sån cirkushäst i den här manegen. Jag struttar fram och tillbaka och försöker hitta någon slags sammanhang och hitta en mening med livet. Du ser ut som vanligt, eller är det bara jag som inte ser klart? Nej, jag är jätteglad. Jag är överlycklig. En föreställning där man får följa ett par, mannen och kvinnan, M och K i manus, från att de är någonstans 30-årsåldern kanske, fram till slutet på deras liv i ett enda svep. Det är liksom som ett litet koncentrat av ett liv. Det är en kul pjäs. Jag skattar jättemycket hela tiden. För den är liksom väldigt svart men också väldigt dråplig. Pjäsen liksom handlar mycket om det här tiden som går, livet som försvinner bort, passerar och hur vi försöker som människor, försöker ha kontroll över våra liv och försöka vara lyckliga och goda. Man vill ha en perfekt tillvaro och försöka liksom skapa den här tillvaron. Och så liksom är det som att man är i ett sandtag och försöker klättra i det och forma det. Men det går bara snabbare och snabbare och snabbare. Det är ändå ingen idé att man håller på, för att vips, så är man död. När jag läser pjäsen själv och när jag läste den inför det här arbetet, inför vi skulle börja, så fick jag nästan andnöd av att jag tyckte att det var mycket ångest i den. Men så fort skådespelarnas röster kommer till så märker man hur otroligt kul dialogen är. Plastremsa är inte en av dem helt. Jo! Jag vill! För det ena dagen så handlar den jättemycket om att få barn. Andra dagen handlar den för mig om klimatångest till exempel. En tredje dag om relationer till svärföräldrar och arbete. Och det ändras hela tiden. Det är just liksom, nu jobbar vi liksom fokuserat med delar av pjäsen. Så att när skådespelarnas röster kom till, då liksom kom den här humorn fram som finns i det lilla, i det mellanmänskliga, i relationen och i varje enskild scen. En av pjäsens storheter är just det, kontrasten mellan liksom humor och allvar. Bara låta det stå på så här. Kan vi sluta tänka på planeten för en sekund? Förlåt. Okej, jag tror det. Ja. Mm-hmm. Så vi är ju nu just nu med varandra 24 varje sekund typ av dygnets alla timmar. Och det är ju tur att det är liksom, ja, men vi har ju väldigt, väldigt roligt ihop. Jag ska inte säga att någon sa inget konkret om dem just, men de sa att du ska jobba med ett äkta par. Ja, okej. Okay. Akta dig för det. Vi har ju jobbat med en koreograf också som heter Jessica. Både jag och Maria hatar privat och dansar och har jättedåligt självförtroende. Men att vi då har liksom fått gå liksom flera dagars danskurs för ett riktigt fullblodsproffs, det har ju på något sätt fört oss ännu närmare i vår privata relation. Det är liksom snäppet värre än... Snäppet mer intimt än ett samlag.